Utmärkt, då är den igång och sen ska vi ha en inspelning av den skärmen. Och nu hoppas jag att ni ser föreläsningsslidesen. Och som ni ser här, det är ett gäng med kapitel som den är på här. Men det är inte allting från alla kapitel. Och vi kommer bryta upp det i lite små delar. Men innan vi går in på det här och första delen här, så tänker jag att det här med objektorientering. Jag möter ju studenter år två och objektorientering har inte riktigt fastnat hos alla studenter. Finns lite osäkerhet dels kring hur man skapar de här konstrukterna och varför man skapar de här konstrukterna. Men sen också, varför ska man ha saker och ting privat? Och varför får jag inte göra saker publikt? Varför är det okej att ha en getter men inte att ha en medlemsvariabel publik? För att ha en getter så är den ju på sätt och vis publik. Och jag tänker att det är lite åt det hållet jag vill komma med den här föreläsningen. Och det här, när jag liksom försöker tänka igenom föreläsningen så är jag inte säker på att jag kommer lyckas helt och hållet. Men jag tänker att den här föreläsningen, och sen så får ni läsa de här kapitlen i boken också. För att jobba med de här koncepten. Och sen så kommer saker och ting successivt att lossna för er. Ju mer man jobbar med objektorientering, desto mer kommer det. Men jag ska säga en grundpelare genom hela föreläsningen och varför vi vill göra det på det här sättet och varför, alltså det som är styrkan på något sätt i objektorientering och att skriva koden på det sättet, det är egentligen följande: att försöka minimera informationen som en programmerare behöver hålla i huvudet vid varje tillfälle. Vi vill att när ni sitter och jobbar i en funktion, har liksom ett fönster öppet, så ska ni inte behöva veta speciellt mycket om omvärlden. Ni ska inte behöva gissa speciellt mycket och ni ska inte behöva göra den här detektivsökningen, debuggningsdetektivjobbet för att kunna hitta informationen. Utan ni ska känna er hyfsat säkra på att ni ska ha liksom den informationen som ni behöver för att utföra uppgiften. Och det är egentligen det föreläsningen handlar om. Och det är det objektorientering också är duktig på. Att vi tar ett ansvarsområde. Vi kapslar in det i en klass eller ett antal klasser. Och sen så ser vi till att skapa gränser mellan de här klasserna på ett sånt sätt så att vi kan slappna av, så att vi inte behöver förstå hur alla delar av koden fungerar för att kunna verka i den, utan det räcker med att vi förstår den delen som vi är i. Och för kombinerat med det vi har gjort tidigare i kursen, det här med att vi har kraftfull namngivning och vi skriver våra funktioner på ett sätt så att de blir små, så gör ju att alla de sakerna handlar ju om att den lokala platsen jag är på ska vara så enkel att förstå som möjligt, och de anrop som är där ska jag kunna förstå. Men det här kombinerat med det vi tar upp idag hoppas jag ska ge er, liksom, transformera er som programmerare, att ni ska tänka mer på det sättet. Så, kapitel 6 då. Det tänker jag gå igenom med hjälp av ett exempel. Och vissa studenter de tycker om matematik och älskade det ämnet. Och vissa studenter tyckte inte om matematik och tyckte att det var jättesvårt. Då. Vissa hatade och vissa älskade. Jag hittade liksom min kärlek till matematik genom att börja programmera dataspel. Och där i datorspelsprogrammeringen så fanns det liksom möjlighet att använda sig av matematiken. Så plötsligt fattade jag att matematik, precis som programmering, är ett verktyg eller ett språk. Som när vi kan prata språket så kan vi uttrycka oss och vi kan måla och vi kan fundera och vi kan tänka i det här språket. Men så exemplet här idag, det handlar om dataabstraktion. Att det sättet vi uttrycker data kan göras på flera olika sätt. Och i exemplet där, förhoppningsvis så har ni i alla fall sett en triangel förut. Och triangeln har en bredd och en höjd. Och sen så kan man, det finns som en punkt i triangeln. Den här punkten här borta. Och den är faktiskt en koordinat.
och inte, så hela exemplet handlar egentligen inte om trianglar, utan det handlar om punkter i rymden. Och en punkt i en tvådimensionell rymd kan uttryckas med två koordinater. Vi säger liksom x är i det här fallet 12 och y är 5. Och då kan vi hitta till den punkten. Och har jag liksom ett koordinatsystem någonstans, så vet jag vad nollpunkten är och vet vilka axlar som är x och vilken som är y, så kan jag med hjälp av den här måtten då. Du är på den här koordinaten då. Man kan tänka det lite som vilken ruta i schackspelet är jag på. Det är liksom koordinaterna. Så de kan uttrycka sig x och y. Men sen om ni har då läst lite trigonometri, så vet ni att vet jag vinkeln, och den uttrycks som täta där, det är det där lilla nollan med ett streck i. Vinkeln täta, och om jag vet radien där, så kan jag använda mig av de två variablerna för att också uttrycka vart den här punkten ligger. Så vet jag vilken vinkel det är och hur långt jag behöver åka längs med den vektorn som är r lång här, då kan jag också komma till samma plats. Och kontentan av detta, det ni ska ta med er från detta, är inte att ni behöver kunna någon matematik i den här kursen, utan det ni ska tänka på här är att okay, samma information kan uttryckas på flera olika sätt. Och jag kan välja om jag vill uttrycka punkten i täta plus r, eller om jag vill uttrycka den i x plus y. Det är liksom den. Vi skulle kunna uttrycka det i andra, säkert andra sätt också. Eller göra det krångligt. Men så nu kommer det ju som vanligt lite POP-kod för att ni ska hålla er alerta. Och i POP så kan man uttrycka arrayer. Och arrayer finns det ju i andra språk också. Arrayer i POP. Där indexeras från 0. Och det hoppas jag att ni känner igen från JavaScript och även i Java. Så då skulle vi kunna säga till exempel att vi kan uttrycka en viss punkt, en centerpunkt, som 12,7. Så alltså 12:an då, det kanske är x-koordinater. Och 7:an är y-koordinater. Och det är på något sätt någonting som vi bestämmer där. På plats 0 i arrayen så ligger x, på plats 1 så ligger y-koordinaten. Och vill jag komma åt x-koordinaten så tilldelar jag den på det här sättet. Så att, okay, men plats 0 lika med 14. Då har jag liksom ändrat min array. Okej. Okay. Så nu har jag mitt dataformat. Och det här är en datatyp helt enkelt. Jag använder arrayen för att uttrycka en tupel egentligen. Och sen så kan jag ta reda på då som man kan liksom omvandla mellan de här två olika sätten att uttrycka koordinater på. Så har vi x och y, så kan vi uttrycka dem i täta och r, eller vi kan liksom välja mellan de här, vi kan konvertera mellan de här två olika formaten. Och där ser ni det här Pythagoras teorem och tangentfunktionen där nere. Strunt sak samma, och det behöver man inte förstå. Men, utan det man behöver förstå är att någonstans i den här koden så behöver jag omvandla mellan radius och täta från x och y. Om det nu är ett datorspel, så är det väldigt bra att kunna omvandla mellan de här. För ibland är det väldigt lätt att plussa på x till exempel. Då kommer vad det nu är för någonting som är centerpunkten. Om det är en spelare som styr en gubbe i spelet. Så om jag plussar på den med ett steg, så kommer gubben hoppa ett steg framåt. Liksom. Och ibland är det bra att uttrycka det här i täta och r. För då skulle jag kunna säga så här att gubben får en fart 45 grader snett uppåt. Och kommer fara med den farten. Liksom. Så då flyttar jag gubben åt det hållet. Tänker ni ett bilspel eller någonting sånt där, top down, så skulle man kunna styra bilen med hjälp av täta. Liksom. Så hur som helst så behöver jag göra de här omvandlingarna från x och y till täta och radie. Och som ni ser, det är liksom lite kopierat kod. Och det vill jag visa egentligen. Ja, men den här koden nu, den finns kopierad på flera olika ställen i koden. Det kanske finns i, låt oss kalla det för fysikmotorn, som kör någon form av simulering av vad som händer i spelet. Där jag kanske behöver räkna ut krafter och sånt där som verkar på spelarobjektet. Och det kanske händer i vyerna där jag ska rita ut då mina antingen tredimensionella figurer, eller om det är något typ av tvådimensionella figurer. Så. Och det där, utifrån regeln dry, som ni har antagligen hört förut, don't repeat yourself, så är det ju inte bra med att ha den där repetitionen.
Ja, det finns andra saker som inte är så himla bra här heller. När jag använder en array för att uttrycka x och y. För det finns liksom inget stöd för en framtida programmerare att egentligen veta att x är på noll, koordinat 0 och y är på koordinat 1. Om man inte tittar där den här tilldelas här. Jag har skrivit en liten kommentar här för att göra det lite extra svårt. Så det är liksom information som saknas och vi får repetition av kod. Och då skulle man kunna säga så här, ja, men det här är inte ett bra sätt att använda arrayer. Utan arrayer som datatyp, vad är egentligen de? Man tänker, vad ska man använda dem till? Vad är de bra till? Alltså uppenbarligen går det att göra kod på det här sättet. Men vad är de tänkta till? Det klassiska är att okej, om man har vi saker av samma typ, då kan vi slänga in dem i samma array. Så har jag, låt säga, en massa koordinater, så skulle vi kunna slänga in dem då i samma grej där. Men jag skulle vilja skilja på typ och logisk eller konceptuell typ, faktisk typ och logisk och konceptuell typ. Så en faktisk typ, eller actual type då, det är egentligen vilken datatyp använder jag programmeringsmässigt för att ta fram att använda den här. Och då kanske det är en integer eller det är en stäng eller någonting sånt där. Så enligt det då så skulle vi kunna säga att ja, men vi kan stoppa, om allting i arrayen är strängar, då är det okej att stoppa fler strängar där i också. Men vi skulle också behöva ha samma logiska typ. Och jag vet inte om ni minns att jag pratade om painted types innan. Och det är egentligen precis det jag pratar om här då. Så en logisk konceptuell typ, det är någonting som också har samma betydelse. Och x och y är båda koordinater, eller är delar av koordinater. Men de är inte samma konceptuella typ. För den ena är konceptuell typ att det är i, liksom en plats i x-led och den andra är en plats i y-led. Så därför bör inte x och y ligga i samma array av den anledningen då. Och lite samma sak om vi skulle säga, om vi stoppar namn, så är det helt okej att stoppa alltså Daniel och alla olika liksom Anna, Elliot i samma array för att det är förnamn allihopa. Men vi bör inte stoppa Daniel i en array och så mitt efternamn 12 på nästa plats i arrayen, för att även om det är samma strängar och det är typer, så är de inte samma konceptuella typ, det vill säga förnamn, efternamn i arrayen. Så tankeregeln man ska ha det är att ja, men man ska kunna for each-a loopen. Man ska kunna stega igenom loopen och göra samma sak på alla platser i loopen. Då har man liksom tänkt rätt. Ofta använder vi arrayer, särskilt i POP skulle jag säga, på felaktigt sätt, och det är för att det är så himla enkelt, det går så himla snabbt då. Men vi tappar liksom en hel del information där. Och här har vi några exempel. Och jag tänker bara ta några funderingar på de här grejerna. Bör de ligga i samma array? Om vi tar den första, Daniels telefonnummer. Så. Vad säger ni om dem? De kan vi lägga i samma array eftersom de är faktisk typ, då en sträng i det här fallet. De är samma logiska konceptuella typ, det är telefonnummer. Vi skulle kunna tänka oss att loopa över alla telefonnummer. Sen har vi user Daniel och där har vi Daniel 12 och sen har vi en array av telefonnummer och så har vi 37, när jag skrev den här sliden var jag 37 år, nu är jag 43. Så man ska inte lämna sådana, men bara de här sakerna lägga i en array. Nej. Och det ska de inte då, för att de här sakerna är olika faktiska typer av array, integers och strängar. Och de är alltså förnamn och efternamn, då är det olika konceptuella typer eller painted types. Och sen har vi user credentials. Och där har vi ett användarnamn, ett lösenord och ett repeterat lösenord. Säger ni om den?
Nej, säger vi. Och det är ju för att username och password är inte samma konceptuella typer. Även om det är samma faktiska typ, det är strängar kanske då eller så. Men password och password repeat skulle kunna ligga i en array tillsammans eftersom de är både samma faktiska typ och konceptuella typ. Bra. Objekt av en klass, precis. Någonting som vi ser i PHP är att man kan ha namngivna index och ser det ut på det här sättet. Man kan liksom säga att namnet och så säger man Daniel. Och då tror att det heter associativa arrayer eller någonting sånt där. Betyder att man kan liksom stänga in saker under vilket index som helst. Och då kan vi skapa kanske lite bättre kod här. Här kan vi då säga att x på koordinaten x så har vi 12 och så y 7. Och sen så kan vi liksom indexera med hjälp av x och y. Och nu har vi fått med den här informationsbiten att... Alltså nu har vi inte den här koordinat 0, eller plats 0, plats 1 i arrayen längre. Utan nu blir det specifikt. Det vi saknar då det är att vi har ingen egentligen specifikation eller en dokumentation av hur den här datatypen finns. Utan får jag en center point som inte innehåller hakparenteser och strängen där så måste jag på något sätt printa ut den till konsolen eller till webbsidan eller vad det är för någonting. Jag behöver göra en undersökning, jag behöver debugga liksom för att ta reda på vad är det för någonting som finns i det här, vilka platser finns det i det här. Och här har vi till exempel i JavaScript så är det ju även i Java nu, här var jag vet, jo men i Java också tror jag. I C Sharp så kan man skapa objekt av klasser som inte har ett namn. De har liksom bara platser och såg det ju ganska mycket i den labbkoden som kom in nu att framförallt de som använder JavaScript skapa konstruktioner där vi får datahållare helt enkelt. Och det blir ju lite likadant den konstruktionen som här. Jag skulle säga att JavaScript är lite bättre än situationen som vi har just här då, i och med att det inte är en array längre utan då är det faktiskt ett objekt och de har liksom två riktiga egenskaper och de egenskaperna får olika platser då. Vi har fortfarande problemet att de här beräkningarna eller liksom det vi gör med den här är utspritt för koden. Det är nog säkert någon som tänker att man kan skapa en funktion och anropa den två gånger istället. Så. Och det är precis rätt tänk. Så har man någonting, man ser kod som är duplicerad. Ja, men då ska vi ut med det där. In i en funktion, anropa den funktionen på alla ställen där det här händer. Precis rätt tänk. Men den funktionen behöver ju finnas någonstans. Och i PHP kan man inte haka på en funktion på en array då. Men det kan man nog i JavaScript haka på en funktion på ett objekt. Jag är ganska säker på att man kan bygga så att säga, klasser programmatiskt. Och vad jag tänker då är egentligen att vi vill att fundera över... Alltså, vi har pratat om det här anroparens perspektiv och den som skriver kodens eller författarens perspektiv. Och här har vi anroparens perspektiv. Så någonstans i koden så finns det en funktion som returnerar en array. Och jag kallar den för getInputArray i det här fallet. Vad som finns i den arrayen är lite ointressant. Eller snarare så att det spesas i den här funktionen som heter getInputArray. Och enda sättet att ta reda på det är egentligen titta på, eller de olika sätten som finns att ta reda på det är att vi öppnar den andra klassen och så tittar vi på den här funktionen och så ser vi vilka platser finns det i den här. Eller anropar jag den funktionen, lägger det datat i konsolen så att jag vardumpar det där eller konsolloggar det där helt enkelt. Så kan jag titta på vad det finns för någonting där. Och helst hade vi velat slippa det steget. Från anroparens perspektiv så ser det ut så här då, att då fångar jag in input. Jag anropar den här getInputArray. Och jag kommer då behöva göra den här lilla dansen med en console-log eller en system-out printline. Eller sådär. Och förutom att jag behöver göra den här lilla dansen för att kunna ta reda på informationen. Den finns inte där jättelätt.
Det finns inte där direkt liksom. Så har jag nu två stycken platser i min kod där jag har liksom kodat ner att det är så här det fungerar. Och eventuellt, jag såg det i en del labbkod också, när ni, framförallt när ni ska skapa era tokens, och så returnerar ni dem och så skapar ni liksom tokens på olika platser i er kod. Då måste alla de platserna ska se ut på precis samma sätt. Liksom. Alltså okej, det ska vara någon form av tokentyp, och sen ska det ju vara själva den matchade strängen då. Och det betyder att alla platser där man skapar dem där och alla platser som använder dem där blir liksom beroende av, hänger på varandra. Men det vi saknar, det är egentligen en specifikation som berättar för oss hur hänger de här ihop, och som då våra verktyg kan stödja oss med och säga att det är så här saker och ting hänger ihop. När du anropar get input array, då kanske vi skulle få tillbaka ett objekt av en klass istället, fast det kanske inte ska heta så metoden då. Som innehåller precis de sakerna som vi vill ha. I det här fallet då, om det nu är, låt säga att input array då kanske innehåller inloggningsuppgifter, så kanske vi får ett objekt av en user credentials klass, och utifrån user credentials klassen så kan jag få tag på användarnamn, och jag kan få tag på lösenordet, och är det ett repeterat lösenord så kanske vi kan också kapsla in reglerna i den här user credentials, så att låt säga att user credentials tar ett användarnamn, lösenordet password repeat i sin konstruktor, så skulle den kunna kasta ett undantag om password och password repeat inte är samma sak. Så jag kan liksom få in regler in, baka ihop dem där då. Nästa steg här nu, det är egentligen, vi är inte riktigt vid klasser som vi pratar om, objekt och klasser som är objektorientering, där vi försöker skapa objekt som är abstraktioner i det här fallet, men vi är nästan där nu. Nästa steg i den här historien är egentligen att vi skapar en klass, och vi har två stycken publika, x och y. Och jag kan nu skapa en punkt, och så jag kan tilldela de här sakerna eftersom de är publika. Jag skulle kunna skicka in dem i konstruktorn, jag skulle kunna ha en konstruktor här som tilldelar dem på en gång, absolut. Och nu har jag fortfarande beräkningar utspridda här, och det här, vad vi kallar det här då, egentligen alla de sakerna som vi har tittat på tidigare, det är att vi konstruerar en datastruktur. Och en datastruktur per definition har publika data. Och en datastruktur har egentligen inga egna funktioner. Så att dess funktioner måste ligga på utsidan. Och då antingen så ser det ut så här, så att vi har repeterad kod, eller så har vi en funktion som tar emot datastrukturen, ett objekt av datastrukturen som en parameter, och så gör den någonting med det där objektet då. Så det är vad vi kallar för procedural code. Precis. Okej. Nästa steg, det är ju egentligen att ta det här till objektorientering, och vi har pratat lite om abstraktioner tidigare, och en abstraktion är någonting som är väldigt kraftfullt. Vad man gör då egentligen, att vi har samlat på oss en massa idéer och tankar om hur ett program fungerar. Men istället för att programmeraren som ska använda vår kod behöver förstå och kunna alla de där tankarna, så försöker vi kapsla in tankarna och knyta dem som kod till olika klasser. Och de här klasserna ska funka som abstraktioner, det vill säga förenklingar. Du behöver inte veta hur man omvandlar mellan x och y till radius och theta. Och du behöver inte veta hur den här klassen fungerar på insidan, utan allt du behöver veta om den här klassen finns i dess interface, det vill säga dess publika metoder. Så då har vi egentligen samma kod här, fast från callers perspektiv. Då skapar jag en punkt, jag anger de här koordinaterna, jag kan sätta punkten igen ifall vi skulle behöva då göra det. Och så kan jag få reda på radie och theta i sådana här polära koordinater som det heter nu. Och som ni ser här, visst, det finns en viss duplicering av de här anropen, men nu har liksom själva beräkningarna, det som var svårt, har liksom försvunnit in i den här. Och man skulle kunna ha en datastruktur för att koppla ihop radius och theta, för det är inte så vanligt kanske att man använder bara en av dem. Då. Och så här skulle det kunna se ut då. Då har vi privata medlemsvariabler, privat data. Och överallt så är egentligen de här privata sakerna exponeras inte någonstans, utan
Vi kan egentligen bara komma åt data genom funktioner. Och i det här fallet så var vi ju egentligen bara intresserade av getPolar radius och getPolar theta, så att vi exponerar inte ens x och y ut. Det finns ingen anledning att ha en get-funktion för det i just det här fallet. I vissa fall skulle vi också vilja få ut de här kartesiska koordinaterna som x och y heter. Och då kan vi naturligtvis ha getters för de här. Okej, okay. Det som är häftigt här då, det är egentligen att utifrån så behövde jag bara se det här lilla exemplet. Och jag kan använda koden utefter det. Inifrån så kan jag faktiskt, jag kan skriva en annan implementation. Och det här, i det här fallet då, så har jag en funktion som omvandlar åt andra hållet. Den här set-cartesian som omvandlar till radius och theta. Och sen har jag privat radius och theta istället för att ha x och y på insidan. Och vi kan byta implementation på insidan, hur någonting fungerar på insidan, utan att resten av koden blir påverkad. Och det här är egentligen det som är en abstraktion, att vi gömmer saker som vi har lärt oss på insidan av en klass, kopplar ihop det, och sen så använder klassen sina privata medlemsvariabler där inne, och ingen utanför behöver veta någonting om dem. Vi kan ju möjliggöra flera olika typer av implementationer av samma sak. Det har vi ju redan sett, de här två olika varianterna här. Och vi kan låta dem ha ett gemensamt interface. Och i det här fallet så är det verkligen ett interface. Det skulle också kunna vara en abstrakt klass. Och det häftiga med det här, det är egentligen att vi kan skriva kod som inte är beroende på hur den här klassen ser ut på insidan. Så vi kapslar in det och vi behöver inte veta det längre. Okej. Okay. Så om man nu säger samma sak till då. Så datastrukturerna då, okej, okay, de har sitt data publikt. De har inga meningsfulla funktioner. Vi kan skapa dem med arrayer, vi kan skapa dem som namngivna, icke-namngivna objekt. Vi kan skapa det som klasser med publika medlemsvariabler. Men vi hakar inte på någon funktioner, utan funktionerna finns utanför då. Essentiellt procedurell kod. Det här är ju bra, för att har man datastrukturer och funktioner på utsidan så är det väldigt lätt att skapa en ny funktion. Och den bara tar den här datastrukturen som ett argument till sig. Och den är ju oberoende av de andra funktionerna som använder samma datastruktur. Det som gör det svårt, det är ju egentligen att om datastrukturen förändras, om jag nu väljer att byta från x och y till radius och theta, då måste jag ju ändra alla funktionerna också. Och det är inte liksom, ja. Det som man tappar, det är ju egentligen den här förmågan att abstrahera saker. Alla som använder en datastruktur vet också om hur den fungerar. Måste ta hänsyn till hur den fungerar. Liksom. Det andra då, objekt. Och nu pratar jag ju då inte om objekt i den formen som en instans av en klass. För vi har ju redan sett att instanser av klasser kan vara en datastruktur. Utan objekt i det här fallet, det är någonting som kapslar in och har privat data. Kommer ni ihåg det? Det här är viktigt att hålla isär när ni läser boken också då. Så objekt, de gömmer data på insidan bakom abstraktionerna, exponerar funktioner som hanterar det här datat. Och det är objektorienterad kod, det gör det lätt att lägga till nya klasser utan att ändra de funktionerna. Men det är svårt att lägga till nya funktioner eftersom alla, om man har många klasser som uppfyller de här, det här interfacet, måste alla de här klasserna få den nya funktionen också då. Och det ska passa ihop. Och det är inte så himla lätt att lära sig objektorientering. Och det jobbar ni ju på något sätt med i den andra kursen här också.
Yes. Jag tänker ett begrepp som är bra att ha med sig och liksom som kan funka som en, ja, men lite av en tumregel är code cohesion. Code cohesion är egentligen ett mått på hur, alltså ett kodkvalitetsmått kan man säga. Man kan mäta code cohesion. Och det innebär i stort sett code cohesion är det, hur sammanhängande är den här klassen? Så skulle man kunna säga det då. Och det mäter man på det sättet. Man tar och tittar på om hur många av funktionerna som använder alla medlemsvariablerna. Tittar ni på den koden som finns här så har vi två medlemsvariabler, x och y. Och x och y används i samtliga metoder här. Vilket betyder att okay, den här klassen den är perfekt när det gäller code cohesion. Den är cohesive, den hänger ihop, den kapslar in de här x och y. Och x och y är viktigt för alla funktioner. Om man nu har en metod i en klass som inte använder sig av någon medlemsvariabel, utan den får all data utifrån, då hänger den funktionen liksom lite löst på den här. Låt säga att vi har en funktion som... Om man vill säga att square root, då, SQRT, här, som finns med här, som räknar ut roten ur den funktionen. Låt oss ha den i den här klassen. Den tar ju då ett, nu ska vi säga, den tar ju egentligen bara ett enda argument in i sig. Men det argumentet finns ju inte som medlemsvariabel här. Så den hade på något sätt hängt lös. Den kunde lika gärna vara statisk. Och ser man då någonstans att en funktion lika gärna kunde vara statisk, inte använda någon medlemsvariabel, ja, men då hänger den här antagligen på fel ställe. Den tillhör inte klassen riktigt. Så. Det är lite samma sak med metodanrop inom klassen. Om den här metoden inte använder några medlemsvariabler och inte använder någon privat metod i den här klassen, då skulle den här metoden lika gärna kunna flyttas på. Så det tänker jag, det kan vara en bra, liksom, bra övning att titta på sin kod om man nu har en metod som skulle kunna flyttas till en annan klass och faktiskt använda en medlemsvariabel där. Så till exempel så var det ganska så vanligt i tokenizern att vi hade någon form av tokenizer som var klassen som gjorde allting. Och sen hade vi två stycken datastrukturer och den ena hette grammar. Och den andra heter typ token type eller token rule eller liknande. Det skiljer sig lite vad ni använder för namn i den här. Men då i tokenizern så skulle vi matcha vilket token det var som låg längst fram i den här meningen. Och då behöver vi gå igenom grammatikens alla regler. Och vad många gjorde då var egentligen att vi hade en metod i tokenizern där vi hämtade ut reglerna från grammatiken. Och sen så gick vi igenom de reglerna där. Men den här metoden beror i stort sett helt på data som fanns i grammatiken istället. Så då skulle vi kunna flytta den här metoden till grammatiken och den skulle ligga bättre där. Den använder sina medlemsvariabler, det vill säga den array of tokens, tokentyper då som den hade. Så code cohesion tycker jag är en bra regel att titta här på. Ja, men jag använder inte this någonstans i min metod. Ja, den här hänger liksom löst. Jag kan rucka på den här, kan flytta på den här. Kanske är det så att det kommer in ett argument in i metoden. Och att metoden, om den sitter på det argumentets klass istället, där kanske den hör hemma. Då kanske den inte behöver, då minskar man antalet argument också man skickar till den. Så. Och ibland är det inte så himla lätt, ibland är det inte helt självklart var saker och ting ligger. Men jag tänker att vi tar och pausar där och så ska vi prata om en naturlag inom programmering efter pausen. Och jag skämtar naturligtvis när jag säger naturlag, för det finns ju naturligtvis inte. Men jag ska bara pausa lite inspelning och sånt där. Så.
Så där. Jag vill ha upp den där chatten, den försvann ju såklart. Bra. Okej. Nästa koncept är law of the meter. Och ibland brukar man ju säga till studenter så att ja, men det här kommer på tentamen. För det här har jag antagligen frågor på tentamen. Och det är så, det är för att jag tycker att det här är ganska viktigt att fundera kring det här. Och det på något sätt förklarar den här grejen om att ja, men vi ska skapa kod som är så lätt att förstå som möjligt. Och det behöver vi då isolera kod från annan kod så att man inte behöver förstå hur andra saker funkar. Och i stort sett så säger law of the meter då att ja, men varje enhet, och det kan ju tänkas som en klass eller en metod, ska inte behöva veta hur andra saker fungerar på insidan, utan ska bara veta hur de fungerar från utsidan. Och förhoppningsvis har ni hört det där från mig nu tillräckligt många gånger för att det ska låta lite jobbigt och som att jag tjatar fram det. Tittar man på Wikipedia så står det så här: each unit should have only limited knowledge about other units, only units closely related to the current unit. Det vill säga att vi försöker egentligen skapa grupperingar där vi kan säga att den här klassen är nära en annan klass. Och den här klassens, ja men det här är liksom dess objekt eller dess klasser som den jobbar med. Och ni som kämpar med att rita klassdiagram, okej, men det är ju de där som vi drar pilar emellan. Det är ju liksom de vi pratar om. Men i det här så brukar man prata om fan out. Det betyder alla som jag har en relation till, till exempel sådana som jag har en association till eller sådana som jag skapar objekt av. Sådär, det blir vår fan out. Okej, ett gäng som jag känner till, som jag använder mig av i min klass. Sen har vi fan in också, och det är de som använder mig. Så. Och sen säger de så här: each unit should only talk to its friends, don't talk to strangers. Och det betyder i stort sett att om jag känner till, om jag har ett objekt av en annan klass, så får jag ju såklart anropa dess publika metoder. Men om jag får tillbaka ett objekt ifrån en av de här publika metoderna, så ska jag inte prata med den. Jag ska inte anropa en metod på det objektet. Only talk to your immediate friends. Det vill säga att vi ska inte liksom... Ja, det är ju stort sett vad det är för någonting. Och immediate friends då, det är de här. Och nu har jag skrivit lite krångligt här. Men tänk att vi har en klass som heter C och en metod som heter F som ligger i den klassen. Och i den metoden så får jag bara anropa metoder på som hänger på klassen själv, alltså privata metoder till exempel som finns i C. Absolut, de går jättebra att prata med. Det är ju liksom, jag pratar med mig själv. Sen kan jag prata eller anropa metoder på objekt som jag själv skapar i min klass. Alltså jag kan, okej, jag skapar ett objekt av C2, jag kallar det O och anropar en metod på det objektet. Det är också helt okej då. Och den tredje där då, ett objekt som passar som argument till funktionen. Absolut, kommer det in ett argument så får jag såklart anropa metoder på det argumentet. Och sen sista här då, medlemsvariabler av C. Så att känner C till andra eller associationer eller sånt där, så får jag såklart anropa metoder på dem. Men sen får jag inte anropa metoder på objekt som returneras från andra metoder än de här fallen. Så till exempel då, om vi har det här fallet där jag skapar ett objekt, jag anropar M på objektet, jag får tillbaka ett objekt, så får jag faktiskt inte anropa en metod på det objektet. Det handlar om på något sätt att inte liksom... inte låta koden hänga väldigt tajt ihop. Kod där alla klasser anropar varandra blir liksom som en liten boll av kod. Och till slut så kan jag inte liksom längre jobba i den här bollen utan att förstå alla klasserna som bollen består av. Och det är egentligen det vi försöker skydda oss ifrån här. Så hur gör man då liksom, om man nu ändå skulle behöva anropa en metod på objektet jag får tillbaka? Du får anropa en
privat metod på din egen klass, skicka med det objektet som ett argument till den. Det är helt okej. Okay. I den nya kontexten, i den privata metoden, där kommer den in som ett argument. Där kan jag prata med den här. Så den här lovdemeter, det är inte någon naturlag. Naturligtvis går det bryta mot den här. Det finns många mönster som bryter mot den här också. Men det är ett sätt att se till att ens kod blir lättare att förstå. Genom att den platsen som jag behöver förstå inte blir så komplex. Och i stort sett, jag tänker om jag försökte bryta ner den här, försökte förstå, men vad är poängen med det här? Och en av poängerna och kanske ett lättare sätt att tänka kring det hela tyckte jag var följande då. Om jag inte absolut direkt kan veta vem jag anropar en metod på, så då ska jag inte anropa den metoden här. Så får jag tillbaka ett objekt och så anropar jag en metod på det objektet på en gång. Då är jag inte säker på vad det är för klass, det där objektet. Och då vet jag inte riktigt vem jag pratar med när jag pratar med den här, den så kallade strangern i lovdemeter. Så begränsa beroenden, se till att man inte blir för. Och i stort sett ser det ut så här. C är beroende av OK, eller anropar OK. OK då kanske returnerar eller har ett beroende till ytterligare någon klass. Det här är vår stranger. C ska inte anropa direkt till den. Vi kan lösa det genom att skapa en privat medlemsmetod. Skicka med det här objektet, det okända objektet, som ett argument till den metoden. Då i den metoden är inte det här okänt längre. Just det. Och så har vi nu ett litet nästan Java exempel på detta. Så då har vi en klass som heter World och så har vi en klass som heter Mario. Och Mario innehåller kunskap om worlden. Och det här är ju såklart lite spelrelaterat om det är någon som missar den obvious kopplingen. Och Mario kanske behöver veta om världen som han springer runt i för att kanske kunna krocka och så vidare med den. Men vem vet. I spelet så har jag en medlemsvariabel av Mario och om jag anropar då getWorld från den så får jag tillbaka världsobjektet här. Men världsobjektet i den här kontexten här, i gameklassen, är det ett stranger. Så då får jag inte anropa getStartPosition på det. Och det vi ser här då, det är vad man kallar för ett train wreck, det vill säga att vi har den här punktoperatorn. Efter ett anrop så kommer punktoperatorn igen och så gör vi ett nytt anrop. Då kanske är det någon som tänker att oj gud, så där gör vi ju jämt när vi kodar till exempel C#. För det finns ju mönster. Det här kallas ju chaining i C#. När man returnerar det egna objektet. Och det här går ju på tvärs så att säga med lovdemeter. Och det visar ju på något sätt att det här är ingen naturlag. Det är liksom bara en... men det är ett sätt att kunna få ner komplexiteten i sin kod och se till att få ordning på beroendena i sin kod och kunna få metoder som är lättare att förstå. Ja. Så det där blir då en violation of lovdemeter, det som vi hade innan där då. Men bara om det returnerar objekt. Det är nämligen så att för datastrukturer, om world är en datastruktur istället för ett objekt, och så det kan fortfarande tillverkas, det kan fortfarande vara i JavaScript liksom ett objekt. Men det är en datastruktur och då kommer du ihåg att det är publika medlemsvariabler. Det är det som skiljer objekt från datastrukturer. Så det är bara en violation of lovdemeter om den returnerar sån här. IFF betyder if and only if. Alltså bara om. Okej, när vi använder datastrukturer då är det helt okej att bryta mot lovdemeter. De ska inte egentligen förändras. Och då hade det sett ut på det här sättet. Till exempel då ligger ju funktionen utanför datastrukturen. This.mario.world. Då är Mario också en datastruktur där jag kommer åt world publikt ur den. Metoden getStartPosition ligger då utanför detta.
Men vi kan också ofta vända på steken för att liksom, ja, hantera det här. Så om vi flyttar startpositionen till Mario istället för att ha den i världen, så skulle vi kunna. Så. Och så får jag frågan om de returnerar array av objekt. Ja, precis. Och egentligen det där arrayen är ju någon form av datastruktur. Men sen de objekten som ligger i den där är ju strangers. Så det är väl det som är grejen. Jag tänker så här, man ska inte tänka det här som någon natur, alltså den heter lovdemeter, man ska inte tänka det som någonting som hindrar en, utan det ska vara en hjälp egentligen till att skapa bättre kod. Och kod som inte liksom pratar för långt bort helt enkelt, inte har jättelånga anropskedjor och att man liksom då pratar man har ju ofta liksom fel referens i sin egen klass. Om jag behöver göra den här kopplingen get Mario, get world, get start position, då är egentligen så skulle jag behöva ha en referens till world i den klassen jag är. Det är world jag skulle ha som medlemsvariabel, inte Mario i det här fallet. Så det är en hjälp att skapa bättre kod kan man säga. Ja, och de där långa anropskedjorna kallas train wrecks om de då inte är en del av chaining-mönster. Men det som skiljer chaining-mönster det är ju egentligen att i chaining-mönstret så returneras det ett objekt av samma typ. Så att det är inte en okänd sak vi anropar nästa anrop på. Boken säger också då att nej, men vi, antingen håller vi oss till datastrukturer eller så skriver vi objekt. Och vi försöker att inte blanda egentligen. Här nere har jag gjort ett litet exempel på en blandning. Här har jag en publik, public member. Och sen så har jag även en metod som faktiskt gör någonting viktigt. I det här fallet så trimmar den där publika medlemsvariabeln. Vilket kanske inte är så viktigt. Men boken säger something significant. Det vill säga att det är någon metod som faktiskt utför någonting sånt där. Då hade det varit bättre att låta den här public member vara privat och så fundera på varför behövde den vara publik. Varför kan jag inte flytta funktionalitet in i den här klassen istället? Och i vissa fall så behöver vi ha getters. Alltså vi vill inte flytta funktionalitet in i en klass. Till exempel av att vi har någon princip och då kan det vara model view separation principle till exempel. Brukar vara den saken som gör att jag exponerar data från mina objekt. Och det är egentligen då att okay, men jag vill hålla visualiseringen som en separat klass. Och låta en klass ha hand om just visualisering av mina objekt istället. Då en Mario view eller en world view eller vad det nu är för någonting sånt där. Och då kanske jag behöver hämta ut en massa data ut ur world och ut ur Mario. Till exempel Marios position. Kanske jag vill hämta ut ur den. Och då får jag ha getters för att kunna göra det. Det finns sätt att vända på steken. Så man kan anropa en metod. Och sen så skickar Mario själv in positionen i det där. Men det får ni lära er i Tobbes kurs, tänker jag. Så undvik att vara halvobjekt, halvdatastrukturer. Alltså publika medlemsvariabler och metoder som gör någonting riktigt då. Jag tog mig faktiskt med den här toString som jag tänker att den gör inte något riktigt i det här fallet. Den utför ingen beräkning, den ändrar inget state liksom någonstans på det sättet. Så, summa summarum i stort sett det är att okay, men använd inte arrayer om vi har olika painted types i den här. Så vi har inte Daniel och Toll i samma array för att det ena är förnamn, det andra är efternamn. Vi har någonting som kallas för datastrukturer. De har publika data och metoder hänger på utsidan. De kommer som argument då till de här metoderna. Datastrukturer kan skapas med arrayer och med genom icke-namngivna objekt och genom att skriva klasser med publika medlemsvariabler. Det gör det lätt att lägga till
nya funktioner till en datastruktur i och med att de ligger på utsidan. Men det är jobbigt att ändra själva datastrukturen. Vi har inte möjlighet att kapsla in och skapa de här viktiga abstraktionerna som är viktiga för att minska, för att vi ska kunna strunta i ett visst problem. Vi har liksom kapslat in det där problemet någonstans. Så. Däremot så objekten då, som vi också skapar, som, objekten skapar vi ju alltid som klasser. De har privata data, de har metoder som gör saker med det här datat. De, om de är bra inkapslingar av det här datat så gör alla metoder någonting med varje medlemsvariabel. Det är rätt ofta att de bara gör någonting med en eller två av medlemsvariablerna också. Det är lite bättre men inte riktigt lika bra som exemplet. Objekt då, det är enkelt att ändra på insidan utan att resten av koden blir påverkad, för vi har det här interfacet som berättar för resten av koden hur de kan prata med min klass. Och med interface i det här fallet så menar jag inte att det behöver finnas verkligen ett interface som en egen konstrukt, utan det kan mycket väl vara bara alltså de publika metoderna i klassen. Men objekt, om vi nu har väldigt många implementationer av ett verkligt interface, gör det svårt att lägga till nya funktioner då, för då måste de komma in i alla klasser som uppfyller det. Och sen Loftimeter då, prata med de klasserna som du har relationer till och inte till objekt av de som kommer tillbaka. Vi vill minska kopplingen mellan olika delar av vårt program helt enkelt, och det är därför vi gör det. Undvik det vi kallar för train wrecks, alltså långa anropskedjor om de inte ingår i en typ av chaining pattern. Och försök tänka på att hur kommer den programmeraren som läser den här koden, kan den veta vilken typ den här variabeln är av, det som kommer tillbaka från det här anropet? Kan den utan att läsa dokumentation eller hovra med musen ovanför någon variabel sådär, kan den veta vilken typ det här är? Om den inte kan det, okej, men då kanske vi egentligen borde fundera på hur ska vi lösa den typen av problem? Eller den typen av grej och hjälpa den. Okej. Där hade vi det kapitlet. Jag tänker att jag ska bara pausa inspelningen och sen så. Så bra. Så. Vi ska ha en chatt. Fint. Okej, okay. Så Clean Code säger i stort sett att okay, en metod ska göra en sak och den ska göra den saken bra. Och sen säger den också att vi ska använda oss av exceptions för felhantering, för att felhantering är en grej och det går tvärs liksom med andra saker som metoder gör. Och tittar man på hur felhantering sker till exempel i POP så är det tyvärr inte med exceptions, utan då har vi kod som till vänster där. Här går jag igenom någon filstruktur och den heter ViewTree och det kommer in någon path här. Så att jag vill egentligen skapa en visualisering av vilken katalogstruktur som finns i någon fil. Så har jag någon folder här och så kollar jag isDir. Och dir, isDir då, den kan ju returnera falskt och då behöver jag ha en else-gren där den har returnerat falskt. Och sen så talar jag om vad den här foldern heter och sen vill jag få ut alla filerna i den här. Och då anropar jag någon metod som heter scandir i POP. Och då kan jag nämligen få falskt tillbaka om det nu inte är en directory. Eller om det failar på något sätt, står det i dokumentationen. Så att då måste jag ha en else-gren här nere som hanterar liksom när det felar. Så i det här fallet så gör jag någonting som jag kallar för log här då, vilket i stort sett är ett anrop till man kanske system error eller liknande. Eller kanske skicka ett meddelande till en administratör och säger att det gick något fel när vi körde koden någonstans. Och sen så går vi igenom alla filerna. Skapar någon form av filerna som ligger i den här katalogen, skapar någon form av full path. Och så kollar vi, är det här en katalog? I så fall ska vi göra det här. Är det en fil? I så fall ska vi göra det här.
Är det inte en katalog och inte en fil, då är det någonting som har skett fel. Så att då får jag ha den här lilla else-grenen. Och så hanterar jag om det är en katalog. Då vill jag kolla så att det inte, jag vet inte om ni har kört ls i Linux någon gång. Då kan man ju få punkt som betyder den egna katalogen och punkt, punkt som betyder katalogen ovanför. Då ska vi bara hoppa över det här, annars ska jag gå in och köra den här egna funktionen rekursivt. Om den returnerar false, då behöver jag logga det också, för då har det skett någonting som är fel. Som ni ser här då, den här koden är ju skriven för att vara, inte vara så trevlig. Men det är oftast så här kod blir helt enkelt. Om vi returnerar falskt till exempel när någonting går fel. Och i POP så är det är ju känt för att ha många brister POP. Och en av de bristerna som det har, det är just den här grejen med att det returnerar true of, eller returnerar falskt när saker och ting går fel istället för det objektet som är. Vilket betyder att kod som anropar de funktioner som finns i POPs API måste hela tiden kolla, är det falskt? Eller har jag fått noll tillbaka? Det är egentligen en typ av samma. Och det gör att den koden som vi skriver blir, ja, men det blir större, för jag får inget flöde i det här. Jag kan inte liksom följa precis när det går rätt hela då. Så som exempel så har jag gjort följande kod istället. Och här hanterar jag det med exceptions istället. Och vad jag är tvungen att göra i stort sett är att istället för att ha de här funktionerna som POP erbjuder, så skapar jag ett egna klasser som kapslar in de här funktionerna. Så då har jag en klass som heter folder och en som heter file. Båda två är vad vi kallar för file paths. En folder, den kan innehålla filer, och i dess konstruktor så kollar vi med den här isdir och hanterar och kollar om det är falskt, och där kastar jag ett undantag. Det vill säga att i konstruktorn, om det som kommer in som indata i konstruktorn är fel på något sätt, då kastar jag ett undantag så att jag aldrig får ett objekt av en klass som är felaktigt. Det är en rätt bra princip att ta med sig det här, att felhantering kan ofta ske i konstruktorn, och att försöka att inte skapa objekt av en klass som på något sätt är fel i dem. Som inte är färdigt, som inte är kompletta objekt. Liksom. Om det nu är ett directory, då kan jag ju liksom hämta ut filerna ur det här och jag kan få pathen och så vidare. Och så gör jag något liknande för filen här då. Så i konstruktorn på den så frågar jag, är det här verkligen en fil? Och så kastar jag ett undantag om det. Och koden som går igenom och gör, som går igenom det här nu, som visit folder till exempel, den behöver ju inte innehålla den här felhanteringen nu. För det första så får den ett sånt här objekt som är redan färdigt. Det behöver inte blanda in det, liksom. Det behöver inte stega igenom de här grejerna. Utan sker det ett undantag kastat, så kommer det ske redan när jag skapar det här objektet här uppe. Och då kan man låta felhanteringen ske separat och i egna metoder. Som inte håller på med en massa andra saker, utan okej, jag skapar det här objektet, jag får ett undantag. Jag eventuellt hanterar jag undantaget, eller så låter jag programmet krascha beroende på vilket som är min målsättning just nu. Det kan ju låta konstigt att man vill låta programmet krascha, men det kommer faktiskt här lite senare. Så använd exceptions. Ett bra sätt att också behålla vad det är som gick fel, det är att subklassa error eller exception beroende på vilket programmeringsspråk man har. Så i JavaScript så är det väl error som gäller. Och då kan jag ju subklassa till exempel path not a folder exception. Ha en eget exception där. Lägg märke till att jag tar med det där lilla trots att det är ett skräpord enligt första föreläsningen. Det är svårt att följa alla regler och komma ihåg dem när man skriver föreläsningar. Och jag, precis som ni, gör misstag, och misstagen är inte kanske inte alltid så otroligt allvarliga. Hade man gått igenom det här nu och gjort en review på det, ja, men då kanske vi hade plockat bort det där path not folder exception. Det hade gått lika bra. Det hade varit även lite bättre. Det hade sett lite bättre ut. Och så där. Har man subklasser så kan man fånga dem. Det här är POP återigen, men samma typ av konstruktioner med flera olika catch-satser finns ju i de flesta språk.
Jag vet faktiskt inte hur det här funkar i JavaScript. Någon som har någon aning om, kan vi fånga olika typer av exceptions eller errors i JavaScript? Ja, man kan kolla typen med instance of. Precis, så man får göra typhanteringen själv helt enkelt, där den behövs extra mycket. Vi vill gärna att exceptions ska berätta om vad det är som gick fel. Och anledningen till det är att, eller för den delen, om det nu verkligen går fel, att vi vill kasta ett error. Och med error menar jag då ett fel som är så allvarligt så att programmet borde krascha. Så passa på att när ni ändå kastar ett undantag och fylla i lite information. I det första, eller anledningen till detta, det är att den här typen av information är ofta någonting som någon programmerare kommer behöva använda för att felsöka vad det är som har hänt. Nu när ni har kodat så har ni suttit på lokala datorer, ni kanske har tryckt upp er kod och kört den på något webbhotell och sådär. Och det är otroligt mycket lättare att felsöka när saker och ting körs på er egen dator än när det körs liksom på någon server i molnet. Anledningen till det är ju att när det körs på den egna datorn, då har jag ju möjlighet att få reda på de här konsolmeddelandena. Jag har möjlighet att kanske debugga koden, men den mesta koden som ni producerar kommer ju inte ni köra lokalt på era datorer. Vilket betyder att för att kunna felsöka kod som ligger på någon server någonstans så behöver ni jobba med loggning. Och exceptions, det som vi skickar med där, det hamnar ofta i loggfiler. Och så skicka med viktiga saker där. Så shit happened är ju inte jättebra. Vi ser den här typen av felmeddelande lite då och då. Men det innebär i stort sett samma sak som när en programmerare har svårt att hitta på ett namn. Att de är inte riktigt redo, eller det verkar som att man inte är riktigt redo att berätta en historia. Och det är egentligen precis vad det är ni ska göra när ni ska kasta ett exception också då. Så i det här fallet så kanske vi då skickar med the path och så $path is not a folder. Och det här sättet gör man, om det här är en variabel så hamnar den i den där strängen helt enkelt. Någonting som jag observerat att jag gör själv men jag har strukit över här är att har jag felhantering på flera ställen i samma metod eller så. Så har jag en tendens att liksom lägga till en liten siffra här och inte egentligen berätta vad det är för någonting som skiljer. Så ni ser att här har jag bara kopierat och sen har jag lagt till en tvåa här. För jag vill ha den där informationen, jag vet att det är bra, men jag orkar inte riktigt berätta vad den här... Alltså jag orkar inte tänka ett steg till och säga vad är det som skiljer det förra fallet från det här fallet. Vilket är det man borde göra. Så ge så mycket information som möjligt till den framtida programmeraren som kommer felsöka det här exceptionet. Det är ganska vanligt att felhanteringskod, beroende på vad man har för teststrategi, inte testas och därför inte fungerar. Alltså att man skriver kod för att jobba med fel och sånt där, men man glömmer bort, man är så fokuserad på att få saker och ting funka, så man provar inte när saker och ting går fel. Och därför är de här sakerna väldigt viktiga då, att faktiskt fylla i lite information så man kan veta det. Har man tur så när vi, så att säga, ett exception har hänt och det har fått hela programmet att krascha, då kanske det finns en logg till det. Och har man lite tur så finns det ju då kanske lite kontexter från den här loggen i det vi kallar för en call stack. Det vill säga vilka funktioner som var anropade i vilken ordning när det här exceptionet hände. Det vi skriver här, the path is not a folder, det är egentligen inte menat till en slutanvändare, utan det är någonting vi skriver till en annan programmerare eller eventuellt en administratör av vårt program. Så jag skulle säga att skriv aldrig, liksom, använd aldrig exceptions för att skicka liksom någonting som ska visas av en användare. Utan exceptions i sig är till för att hantera undantag. Och det är ju egentligen när det blir någonting som är fel eller något som inte är riktigt normalt. Och exceptions, vad ska jag säga, det finns andra konstruktioner man kan också använda när någonting går fel. Och en av dem är asserts. Och asserts kan några av er, kanske om ni har kodat mycket Java, så kan ni ha sett asserts i enhetstesterna i Java.
att man anropar assert true till exempel, eller assert equal eller liknande då. Men assert är faktiskt en konstruktion som vi kan använda i vår själva kod också. För som har också handlar om felhantering. Och asserts, det anropar man, och när en assert händer och att det blir fel där, då vill vi att programmet ska avslutas så snabbt som möjligt och att det ska ge ett bra felmeddelande. För det är egentligen i stort sett, okej, det här programmet, den här koden är fel. Vi måste ändra den här koden. Det är det vi gör med en assert. Så någonting är fel med koden eller hur systemet är konfigurerat. Vi ska alltså, det här ska leda till en debuggning, inte till att man släcker inte det här felet, så att säga. Man måste bryta det här. Det kan ju till exempel vara så att vi har någon form av system och vi använder de här searchen helt enkelt för att veta att systemet fungerar. Men sen i drift, då har vi redan fått bort alla buggarna, så att säga. Eller de flesta buggarna. Och det kan se ut på det här sättet då, assert age över 13. Och då blir det ju egentligen en större regel. Vi ska inte ens kunna komma till den här raden om age är under 13. Så någonstans är det en if-sats som saknas, helt enkelt. Någonstans i programmet måste det finnas en if-sats innan den här asserten. Och asserten kontrollerar och ser till att den där if-satsen finns där. Så det blir som ett sätt att sätta press på oss själva som programmerare att faktiskt göra rätt. Man kan ha ett gäng med asserts, till exempel i en metod, för att kontrollera att vissa premisser är uppfyllda. Så det är liksom, okej, men om den här metoden anropas måste det här hänt, och det här har hänt, och det här har hänt. Annars är det fel på koden. Och en assert gör ju då att koden kraschar, vilket betyder att programmeraren får upp ett fel, vilket betyder att programmeraren är tvungen att ta tag i det här. Det här är ju inte riktigt så att man kan göra det om man har en applikation som är i kontinuerlig drift. Alltså om vi säger så att utvecklarna av Facebook gör det här, då kommer ju deras användare uppleva att applikationen kraschar. Men det som ofta sker är att de laddar om hela applikationen när den kraschar. Så man kan ha det här i drift, men det kräver viss hantering, så att säga. Okej, exceptions. De riktar sig till programmerare, men exceptions är tänkta att fångas. Det är det som skiljer med certs. Certs är inte tänkta att fångas. Det ska leda till en krasch, men ett exception är någonting som vi ska fånga upp, och det ska leda till en annan väg genom programmet då. Så någonting ovanligt har hänt, eller det här, vi kan inte fortsätta den här vägen som vi är på väg i nu, vi ska ta en annan väg. Det betyder att exceptions ska kunna fångas upp, och vi ska kunna reagera på dem. Så exemplet här då, så kastar vi då ett underage member exception, och det kanske ska fångas någonstans, och sen ska det rätt kod anropas inom Vy, så att vi kan meddela användaren om att okej, du är inte gammal nog för att få använda det här programmet, till exempel. Du måste bli 15 först, eller 14, eller 13 för den delen. Är det väl. Men just den här felhanteringen är inte säkert att den behöver ske på precis samma ställe där felhanteringen kastas. Ganska vanligt att kod returnerar null istället. Det ska inte vi hålla på med. Det leder till de där if-satserna, leder till samma sak som när vi returnerade false i POP-fallet. Och vi störs i vårt läsande av det här då, så då måste vi ha alla de där if-satserna. Tar jag bort if-satsen och kastar undantag istället, eller returnerar det vi kallar för nullobjekt, vilket kommer jag visa alldeles strax, då kan jag kod som den här. Employees, get this, get employees, och sen kan jag få reacha igenom den. Jag får inget stört läsflöde med den där if-satsen som kommer där och bryter det flödet då. Och för att kunna få det beteendet och inte behöva kasta ett undantag här, så finns det något som kallas för null object pattern. Och i stort sett så har man en klass som fungerar då som employees, som går att få reacha igenom men som inte har några saker där.
den är helt tom kanske då eventuellt. Och återigen så handlar det lite om det här med, ska jag få programmet att krascha för att visa att det är fel programmet, eller ska vi bara fortsätta köra programmet? Ska vi släcka felet? Och null object pattern är ju ett sätt att släcka ett fel. Så varningsflaggan som kommer med null object pattern är att det kan ju få ett fel eller en bugg att se ut som normalt beteende. För att programmet fortsätter bara köra. Vi får ett null object tillbaka som inte gör någonting, som inte utför någonting. Så försök inte gömma fel är väl mitt råd egentligen. Jag är rätt förtjust i att använda mig av assert själv. Och att jag vill liksom kunna lita på min kod. Och jag vill inte råka ut för fallet där vi släcker ett fel som faktiskt är en bugg. Och ingen har möjlighet att debugga den och ta reda på att faktiskt felet hände. Utan vi vill att fel ska upp. Finns det buggar så vill vi att hitta de här buggarna. Och för att vi ska hitta de buggarna så måste felen uppträda. Och vi måste kunna detektera det. Och ett sätt, och vi vill detektera det så tidigt som möjligt. Och har vi assert som detekterar det, som får programmet att krascha när du skriver programmet. Då är det så tidigt som det går. Liksom. Ja, här har vi ett exempel på null object pattern i POP. Vi har något interface, vi har en hund, vi har en katt och sen har vi en null animal. Och hunden anropar vi make sound så säger den woof, katten säger meow och null animal säger ingenting. Och då kan vi returnera null animal då. Eller så. Dumt exempel naturligtvis. Okej. Okay. Yes. Så asserts, exceptions, null objects. För felhantering. Och så har vi valen att se till att programmet kraschar eller hantera ett fel och logga felen. Sista lilla biten av denna långa föreläsning handlar om API:er. Och ja, det är ju ett visst hopp här. Ja, men så här är det. Ni är rätt vana vid att använda API:er. Ni har använt, om inte annat så har ni använt de API:erna som själva programspråket erbjuder. För att till exempel öppna filer eller slå ihop strängar eller göra något, hämta ut, köra regex på strängar eller vad det nu är för någonting sånt där. Och har man någon form av API och man tillhandahåller det här och då vill man på något sätt att folk ska använda mitt API. Så därför så skapar man någon form av schweizisk armékniv som innehåller en massa olika typer av funktionalitet för att locka till användande. Så de som skapar API vill ofta att okay, men det här är så generellt och du kan använda det här på så här många olika sätt. Men vi som använder API, vi vill ju ha specialiserade API som bara löser precis vårt problem. Hade det bara löst precis vårt problem, då hade jag inte brytt mig om alla de här andra grejerna som går att fälla ut, som inte kommer lösa mitt problem. Det hade varit så enkelt som oss, för oss som möjligt. Så ni som skapar API här nu, men ni som skapar en tokenizer, ni skapar en parser. Ni vill ju egentligen hjälpa er användare till det här. De ska få sitt problem löst, men de ska inte behöva veta om de andra saker. Som, de ska inte behöva få för mycket olika saker, för mycket val helt enkelt. Det ska vara ett sätt och det ska vara lätt att göra rätt. Det är ganska så vanligt när vi jobbar med API:er. Och jag på något sätt hoppas att ni ska råka ut för det fallet när ni jobbar med er kod. Och när ni skriver er parser att okay, men jag behövde ändra det här i tokenizern. Så att ni på något sätt behöver hantera den här fallet när ett API förändras. Och det är nämligen så att ja, det här är ytterligare en sån här spelutvecklarhistoria där jag och Tobias drömde om att bli spelutvecklare. Och sen så använde vi oss av OpenGL från början.
Och så stödde inte OpenGL. OpenGL är ett grafikbibliotek i stort sett där man kan, man kan rita ut linjer och bilder, och man kan rita ut trianglar på skärmen, och vi kan rita ut 3D-objekt och allting liksom sådär. Och vi kan köra shaders och massa spännande grejer. Och OpenGL i sig, under tiden vi utvecklade de här spelen, kom med nya versioner. Vilket betyder att vi behövde anpassa oss till de här nya versionerna. Det vill säga API:et ändrades. Och sen så, efter ett par år, så valde vi att men nu ska vi byta till DirectX istället för det här. Så i alla våra spel skulle vi uppgradera dem och byta ut de delarna som var beroende av detta. Och då lärde vi oss i stort sett det här. Jag har ett API som jag använder mig av. Och jag behöver förhålla mig till det här API:et för att det API:et kommer förändras. Det kommer uppgraderas, kommer komma nya versioner av det. Och jag kanske till och med vill byta ut den någon gång i framtiden. Det kanske är så att ni kommer vilja använda någon kompis tokenizer till er parser. Så. Vilket betyder att vi behöver förhålla oss till den här koden på något speciellt sätt. Då tänker jag egentligen prata om hur vi gör det. Och det första steget är att vi isolerar oss från den koden. Istället för att prata direkt med API:et, så väljer vi, så här skulle jag vilja prata med det här API:et. Jag skapar ett interface. I det här fallet så har jag skapat ett interface som heter Citadel, som är faktiskt en abstrakt klass, men en abstrakt klass utan några funktioner, och ett interface är i stort sett samma sak. Och i det här fallet så vill jag egentligen prata med en databas som ska lagra städer i det här. Namn på städer och distrikt och grejer. Och då funderar jag på, hur vill jag prata med den här databasen? Och det är egentligen en otrolig styrka det här. Om jag berättar, så här vill jag arbeta med det här. Och sen så har jag en klass som uppfyller det här interfacet, som kopplar ihop sig med databasen och som uppfyller det här interfacet. Då kan jag byta ut vad som finns bakom interfacet mot en annan databas. Och i fallet med spelutvecklingen, om jag har ett interface, så här vill jag rita grafik. Och bakom det interface behöver jag inte bry mig om det är OpenGL eller DirectX. Kommer en ny version så uppgraderar jag den klassen. Så. Men min egen spelkod behöver inte förändras. Den använder det här interfacet. Och det är samma sak så här. Vi höjer abstraktionsnivån från det här generella API:et, den här schweiziska armékniven, till precis det vi vill ha. Det är egentligen vår önskan är ju det här specialverktyget till höger. Så då skapar vi ett interface som är det specialverktyget som har de funktionerna. Och sen försöker vi att undvika att det syns vad det är som finns på insidan. Att vi kapslar verkligen in det här. Så istället för att ha, OpenGL har till exempel listor av ritobjekt på insidan, vilket inte DirectX har. Då får jag inte låta mitt interface ha de här listorna, så att jag börjar använda dem. Sen kan de listorna finnas på insidan av den klassen som uppfyller interfacet. Men om den där listan av objekt som ska ritas ut, om den finns igenom det här interfacet, då kan jag inte byta ut längre OpenGL mot DirectX utan att också byta spelkod. För spelkod, det här API:et har infekterat min spelkod helt enkelt. Vi höjer abstraktionsnivån också genom att använda våra egna namn, vår egen vokabulär, istället för att prata om databaser och selektsatser och tabeller och grejer. Så säger jag install och remove och spara en ny stad och hämta alla städer och hämta städer från ett visst distrikt. Jag får en högre abstraktionsnivå. Jag får inte heller de här, om ni kollar här då, så kommer det cities tillbaka, vilket är en samling av städer. Och inte då en array av rå data som på det sättet som den låg i databasen. Så att då, det betyder att all min kod hamnar på en högre abstraktionsnivå genom att jag använder den här. Så det var liksom det ena väget. Vi isolerar, vi skapar ett eget interface. Och det är i stort sett vad... eller ett annat, fast lite enklare, eller inte enklare ska jag säga, ett råare sätt att jobba på det här är att skapa istället en så kallad wrapper. Det vill säga att
vi har någon databas i det här fallet kanske. Och vi vill använda den här databasen. Men databasens API fungerar inte riktigt som jag vill att det ska göra. Till exempel så använder det sig inte av exceptions. Och den här wrappen just här då, den skapar det sättet som jag vill att databasen ska hantera fel, det vill säga att den kastar exceptions istället. Så att då har jag liksom bara tagit API:et, och i det här fallet där det är POP:s MySQL API, och sen har jag lagt till den funktionaliteten i min egen wrapper. Jag har även sett till här då att i konstruktorn, att det är den som så att säga skapar själva uppkopplingen, och blir det felaktigt så kastas det ett undantag där. Så att jag inte kan ha en MySQL wrapper objekt av den klassen som inte är rätt uppkopplad och så vidare. Så. Summa summarum, vi vill isolera oss från hur andra klasser eller API:er fungerar på insidan. Vi vill bara ha så lite kunskap egentligen om hur andra fungerar i den här kontexten som vi är i just nu. Vi vill kunna liksom förstå den här lilla, lilla funktionen, den här 3 minuter max att läsa just den här funktionen, och ska veta så lite som möjligt hur någon annan ser ut på insidan. De vapen så att säga vi har i den här kampen är att skapa bra abstraktioner, metoder som gömmer hur någonting, metoder och klasser som gömmer hur saker och ting fungerar. Vi vill inte veta vilken datatyp någonting har på insidan. Därför låter vi saker och ting vara privata. Och programmeraren får då, kan då ha, slappna av och ha så liten mental modell över vad den behöver förstå som möjligt. Där var egentligen den långa, långa föreläsningen slut. Så.